får vi nog börja glida ner nu för 29 är redan. Hissar om på spinnaker och ska köra spinnaker utan bom. Får se hur det går. Jag försöker se på skära. Det är en del här, tror jag. Jävligt snabbt för mig. Ja, riktigt bra. Nej. Ni gick på märket. Men skojar du eller?